men jag kommer sen, jag ska bara hämta lite mer Halloween-pynt. Okej? Okay. 4th of July, Oktoberfesten, Avanza Global. Det var ju succé. Halloween-grej. Dark Mood. Det passar ju på Halloween. Kolla på det. Jävlar! Är det här du är? Kom nu, festen har ju börjat! Hitta Dark Mode. Dark Mode? Ja, Dark Mode. Du får berätta mer om Dark Mode. Festen har börjat, vi håller på att jämföra värdepappersutveckling. Jag leder, men du vet ju Sven kommer snart, vet man aldrig vad som händer. Du vet, jag vill inte vara så dark, men om du hade lyssnat på vad jag hade sagt förra veckan på den här aktien, då kanske du hade vunnit.